Joo, så nu ska vi fortsätta med att titta på de här ganska enkla strukturerna av de här olika oxider eller olika keramiska materialen. Så ska vi nu gå till mer komplicerade. Och om man tittar mer allmänt på sådana här strukturer där vi har en kation, alltså stora K, och sen en anion A, som har olika komposition, så kan man använda det här samma Pauli-regler till att försöka lista ut strukturen. Och det fungerar till en viss grad, vad heter det, i måttligt enkla föreningar. Till exempel om man tittar på kalciumfluorid, där vi har alltså en kalciumatom och två fluoratomer, så inser man att någon av de här riktigt enkla strukturerna som ligger igenom så kan inte mera fungera. Men i alla fall, om man tittar på det här förhållandet mellan kation och anion radians, så får man 0,8. Vilket var den här skalan betydde att det skulle vilja ha koordination 8. Men nu finns det dubbelt mera fluor än kalcium, så då är det frågan att vad får man på struktur. No, det är inte helt uppenbart, men det visar sig att i det här specifika fallet så får man ändå en ganska enkel struktur. Så man kan förstå som så att vi har en cesiumfluoridstruktur, så var ju det här bodycentered cubic med varannan atom alin och varannan annan typ. Men sen lämnar man helt enkelt varannan mittplatston. Det vill säga, det här är kalciumplatserna, så om vi har här en kalciumatom och här, men här två tomrum, så då har vi ju rätt antal atomer. För att varje enhetscell har ju i princip bara två atomer, en i hörnet och en i mitten. Så om vi lämnar varannan ton så då har vi de här fluoratomerna är dubbelt så många som kalciumatomer. Och det här är ju ändå en interstruktur för det är bara BCC med varannan atomplatston. Och ganska många av de här mera komplicerade keramiska kristallstrukturer kan man faktiskt förstå sig så att man tänker på att på vilka atomplatser är fyllda utan att det kan man lämna tomma från en enklare struktur. Och naturligtvis när man gör det här så de kalciumatomerna som finns för att de är i mitten av en kub så har koordinationstal 8 som är det som de vill ha enligt de här Pauli-reglerna. Och det här kallas, den här strukturen kallas fluoridstrukturen. Och här är det ritat bara med nu är här 8 enhetsceller som man ser den här hela stora enhetskuben där vi varannan kub har en kalciumatom här och där och här i tredimensionen är det lite svårt att se men om den här är i mitten av den här kuben här så den där är mitten av den här kuben som är där djupare in. Nej, vänta, man måste titta på atomen. Den här främre kuben, ja, den har en atom och här är den bakre kuben, den där kuben där som den har en atom. Och då bildar de här kalciumatomerna kuber och de möts i kanten, alltså till exempel längs med den där kanten och här, är också längs med den här kanten. Och sen till exempel den där och den där möts då i den där kanten. Och alla fluoratomer i den här strukturen så de har koordinationstal 4 för att det är de fluoratomerna ser då de här kalciumatomerna som är med att varannan kalciumatom saknas så därför har fluoratomerna koordinationstal 4 istället för 8. Så det är en ganska högsymmetrisk struktur som de uppfyller de där Pauli-kriterierna. Och sen finns det varianter, här är nu några som vi inte behöver gå igenom i detalj, men här är titandioxid har en lite mer komplicerad mindre symmetrisk struktur som är viktig för att titandioxid är en viktig förening. Men som sagt så behöver man kunna de här detaljerna annat än kanske namnet vet att det är någon fin struktur för 10. Och sen har vi gått i tre grunder, men så blir det ju mer komplicerat. Det vill säga, om man har tre grunder med vilka vi har två kationer, alltså positivt laddade, så kan man beteckna till exempel KLA, eller både K och L står för kationer och A står på en anion. Man kan också ha dem betecknade om ABX eller något annat. Ganska ofta i sådana här beteckningar så har man också använder också bokstaven M, stora M för en metall. Det finns det exempel i gruppen med
metalllayeringar som kallas max base i schema X. Där var det där med metall och AX, kanske bara en anion och kondra. Men i alla fall så här är då ett exempel av de här ternära föreningarna, alltså treglutenföreningar. Här har vi en av de enklaste strukturerna, barium, titan, trioxid, där vi har en enkel kubisk struktur, där vi sen har det här syre, alltså anionerna är blåa, och syre ligger på kubens sidor. Sen har vi titan i mitten av kuben och barium i hörnen av kuben. Så där har vi mycket hög kubisk symmetri, och här har vi då en barium och en titanatom för att så vanligt. I en kub så ska man ju räkna att varje atom har till 8 olika kubar under kubens hörn, så det här är bara en bariumatom per kub. Sen det där titanet som är i mitten, så den har till bara helt den här kuben. Vad jag säger att laddningsdelta är kort kommer av att den formella laddningen för titan är 4 plus och barium är 2 plus och syre är 2 minus och summan då blir plus 6 och minus 6 och summan är laddningsneutral. Och det finns mera av de här strukturerna, de kallas, de här ternära lejeringarna kallas allmänt perovskiter, där vi har där det är alltså det olika oxider med tre grunden åtminstone. Så här är till exempel kalciumtitan, trioxid, och här ser man att det är en mer komplicerad struktur. Här har vi en kub med atomer i hörnen, sen atomer i mitten av kanterna och sen en atom i mitten av det hela. Och det här bildar då de olika atomerna vill ha varierande oktaeder och kuboktaeder, så mera komplicerade polyederformer. Det viktiga här igen är att de närmaste kannarna på kationen ska vara anioner. Det här ena kationen, så dess närmaste grannar är de här hörnatomerna. Nej, vänta, det är inte här. Naturligtvis de här kantsmittatomerna, så det är anioner, och det där lika, så dess närmaste grannar är också anioner. Syreatomerna ensamt, alltså de här gröna atomerna, så de bildar igen ett FCC-bitta. Orsakerna av perovskiterna är viktiga, att de har piezoelektricitet och ferroelektricitet. Och piezoelektricitet när det används i gamla klassiska mikrofoner till exempel, för att det är en elektrisk respons till ett tryck. Men nu används det till exempel i atomkraftmikroskop, så använder man väl liten elsignal, kan man åstadkomma en mycket liten förskjutning och kan kontrollera de här atomkraftmikroskopnålarna med mycket små förskjutningar. Och så det finns en hel del av de här perovskiterna i olika tillämpningar. Och en speciellt aktuell och intressant variant av de här högtemperatursupralederna, som är komplicerade perovskitstrukturer. Här är nu det klassiska exemplet på högtemperatursupralederna, så det är ju de här supralederna som hittades på slutet av 80-talet, början av 90-talet, en ny klass av supraledande material som har mycket högre transitionstemperatur. Klassiska metaller har ju högsta transitionstemperaturen är ungefär 20 Kelvin, medan de här kan vara över 100 Kelvin, vissa av de här högtemperatursupraledarna. Men de har komplicerad struktur, och det viktigaste att veta om deras struktur är att de här klassiska högtemperatursupralederna är kopparoxidstrukturer. Det vill säga vi har koppardioxidplan som faktiskt bildar planära strukturer. De färgerna är inte så tydliga, men här alltså vita bollarna är syre och de mörka bollarna är koppar. Och de bildar plan. Mellan dem finns olika metallkationer, och här finns en massa varianter.
Men här i det här exemplet så tittar man på det faktiskt det, så att säga restaurerade exemplet om det är ytrin, barium, koppar och sida. Så jag en ytrin har två barium, tre koppar och lite mindre än sju syreatomer. Så här ser man ytrinatomerna mellan de där koppardioxidlagrarna och lika så bariumatomerna där. Det här är hela enhetscellen, så vi har två bariumatomer, en enda ytrimatom, så de där är sen en annan enhetscell. Och sen kopparatomerna är då i de här lagren. Här ser man ett, utan den där mörkare ritningen, ett av de här kopparsyrelagerna. Nå, det som är kulfiskt här är att för att det här ska fungera som högtemperatur i sukralederna så ska man inte riktigt ha sju syreatomer, utan man måste ha lite mindre. Den här 7 minus x, där x är något tal mellan 0 och 1. Bäst fungerar det om det är någon 0,3 eller 0,4 eller något sånt om jag minns rätt. Det vill säga att vi har något 6,6 eller 6,7 syreatomer. Och det här kan man just förstå som så att några av syreplatserna är tomma. Att till exempel här är det utrymmet att där ska vara syreplatser. En sån peroskitliknande plats på kanten smitt, men i det här fallet är den där syreplatsen tom. Och lite sådär så att man har några lite syreatomer saknas. Och det här är sen faktiskt avgörande för supraledningsegenskaperna. Alltså man kan förstå det här supraledningen så att de här syreatomerna som ju normalt skulle vara negativt laddade när det saknas några syreatomer så har man några elektrontillstånd som är tomma. Det vill säga man har håltillstånd och det är de där håltillstånden som på något sätt leder bilda par som leder till sukralledning. Om det låter kufiskt så är det kufiskt. Det vill säga, det finns ju ingen teori för att förklara högtemperatur sukralledning. Ingen har kunnat skriva ner en matematisk teori som förklarar varför det sker. Man är inte säker att man vet att det är de där på något sätt hänger ihop med de där hålen, men man vet inte hur de där hålen växer verkar med varandra för att bilda par. No joo, men okei, det är ju så inte den här kursen sa, men att det här är nu bara stort visa att en av orsakerna att de här är viktiga att de här komplicerade strukturerna. Det här är också orsaken till att de inte används så mycket ännu för att det här är ju en keramisk struktur, så det där är mekaniskt kört, det går lite sönder och det är också svårt att tillverka. Och det här har lett till att det tog mycket längre för att man överhuvudtaget fick någon tillämpning av. Man kan inte egentligen till att för ledning så skulle man egentligen vilja tillverka en klassisk tråd, alltså en ledare. Men för de här så kan man inte göra det så att de ska vara stabila. Sen att tillverka de här att man måste ha ett lager av det här på någon material, mindre short material, metall eller något annat. För att bilda de här på lagerstrukturer som sen kan bli remsor som man sen kan använda som faktiska sukralledare. Och sådana kan man då tillverka, men att fortfarande så är största delen av tillämpningen av sukralledande material är fortfarande de här klassiska lågtemperaturmetalliska sukralledarna. Och sen har vi den här listan strukturer, spinellstrukturer. Det här är igen två olika kationer, där är en divalent, en trivalent och sen A4 anioner. Så ett exempel på det här är magnesium, aluminium och oxid. Där vi ser att syreatomerna bildar ett FCC-gitter och sen vad heter det, inuti det här så har man, jag vet inte, där är syreatomerna, de här gröna, så här har vi vad heter det sen tetraediska platser på en variant av de här och oktaediska på den andra. Det här det är så kallas det normal spinell och sen har man här invers spinell så har man då omvänd ordning på de där varannan eller atomer på oktaedisk plats och varannan eller på tetraediska. No joo, så här är också saker som man inte behöver precis kunna utan till att rita den där strukturen, men att bra att veta att det finns någon viss logik i de här strukturerna. Man bara, det som man kan göra lätt att slå upp atomkoordinaterna i kristallografidatabaser, böcker eller elektroniska databaser. Men att bara ge atomkoordinater så blir man så klok på att det är bra att veta att det finns ofta någon sorts logik i de där uppbyggda.
Ja här är sen faktiskt bilder eller det här är några bemödanden om att vi kan bygga molekylmodeller med de här spinell och inversa spinelltyperna. En orsak att de här är intressanta är att man kan också ha binära föreningar som bildar spinell för att samma atomtyp på metaller kan ha olika valens. Och ett viktigt exempel på det här är en av järnoxiden Fe3O4 som kan skrivas Fe3 plus Fe2 plus Fe3 plus, det vill säga järnatomerna sitter på olika kristallplatser och har olika former kristallplatser. Det här är några andra järnstrukturer vi nämnde. Vi nämnde ju förra gången järnmonoxid, monojärnmonoxid. Det här är Fe3O4. Det här är orsaken till att rost är så komplicerat och illa. Det finns en massa olika järnoxider med olika kristallstrukturer. När järnoxideras så vad heter det, växer de alla och bildar de komplicerade strukturer där mera syre kan penetrera mellan de här olika oxiderna och sen hålla den där rostningen på i all oändlighet. Jag ska komma på andra delen av kursen lite om rostningens teori. No, och sen ett viktigt specifikt exempel, aluminiumoxid. Alltså, om vi har safir som edelsten, det här är naturlig safir, så det här är inte ännu slippat en edelsten. Så safir är helt enkelt aluminiumoxid. Men det här är en kristallstruktur, alfa-safir, som kallas corundum. Och här är nu bilder på den här kristallstrukturen. Och det här ska jag inte ens försöka förklara. Händelse att det här kan man inte bästa vilja kalla det något annat än komplicerat. Men vad heter det? Man ser ju naturligtvis ändå att den logiken att man har att syreatomerna av aluminium och aluminium är mest av syre. Och som det brukar medelstena, så om man har perfekt aluminiumoxid så är det helt genomskinligt, så om man sen vill göra en edelsten av det så gillar jag att ta lite ordentligt där som ger det vackra färger i olika varianter. Det här är faktiskt alla aluminiumoxid som har sen olika orenheter i sig. Vad är den här tabellen? Bara från sammanfattning av de här keramastrukturerna, vissa viktiga keramastrukturer som vi har nämnt om. Deras egenskapar och exempel på vad de kan vara. No, men nu ska vi börja med vad heter det, ett mycket, mycket viktigt specialfall. Och det är de här silikaterna. Det vill säga, det är strukturer som baserar sig på kiseloxyre. Vi har nämnt en kiseldioxid flera gånger. Men vad heter det? Orsaken att de här är så viktiga att det finns en massa varianter av silikater och det används på otroligt många ställen. Om man tänker helt på vardagliga saker så naturligtvis det finns glas, vanligt glas, en silikatförening, det skulle komma till. Men vad heter det, sen finns det ju silikatplastar som nu till exempel de här mjuka plasterna som man kan sätta in i tvättmaskinen eller sätta mikron. Så mikrotonika, det som verkar vara plaster, så det brukar vara mjuka silikater. Och sen finns det till exempel olika varianter av silikon. Att från den här geggiga massan som man använder till att täta akvarier eller att täta rör, så det är också silikoner som är silikatvarianter, och sen finns det till och med silikonspray som man vill säga att vara det mjuka upplastar och så vidare. Så de använder faktiskt en hel del. Så därför är det värt att använda lite tid att fast de är komplicerade att lite beskriva grunderna i hur de här bildas. No, sen en annan orsak att jag nämnde så är att stenar, mark och lera och sand så det brukar basera sig på silikater till allra största del. Så en stor del av jordskorpan är silikater.
Så man börjar se på det, så vad händer där? Så den här bindningen är ungefär grovt sagt hälften jonisk, hälften kovalent. Att formella laddningen för kisel är 4 plus, men så har jag konstaterat att den verkliga laddningstillståndet så är graden av ionicitet, så ungefär hälften av det. Så det betyder att de här egentliga laddningarna kring plus 2 och minus 1 för syre. En del modeller som används ganska mycket, plus 1,4 minus 0,7 av någon annan ionicitetsskala. Som sagt, så det här är inte en tydlig storhet, så det är en fråga man inte vet, utan det är en fråga att det är möjligt att definiera en tydlig ionicitet. Men i alla fall, om man tittar på jonradierna för kisel 4 plus och syre 2 minus, så ska man få enligt det här Pauling-kriteriet att de borde ha koordinationen 4. Och det här stämmer, alltså att de vill forma, alltså kiselatomerna vill ha koordination 4, och det är ju, och då bildar de här tetraederna. Det här är den grundenheten som möjliggör att förstå egentligen alla silikatstrukturer. Det är SiO44-tetraeder. Vi tycker att kisel 4 plus är mycket mindre än syra. Då tycker de att bildar de här tetraederna där vi har en kiselatom i mitten som omges av 4 syraatomer. Och det här är en mycket stabil struktur, dels på grund av den här ionicitetsregeln, men dels på grund av att SP, det här är också den perfekta SP3-bindningsstrukturen som vi talar om för diamant. Så det här finns två orsaker varför det här är så stabilt. Och det här är då grundorsaken till att de får rekomma en massa på en mycket stabil förening, och kisel och syre är vanliga grunden, men så här så efter att de bildas så är det mycket svårt att få dem sen där. Så för att få en silikatstruktur så kan man börja med att tetraedra och sen kombinera dem med det första villkoret, bara det där Pauling-kriteriet att hela strukturen ska bli neutral. Och här är nu sen möjliga sätt att kombinera dem. Så här är guldtetraedran, här är SE2O76 minus SE3O9 och så vidare. Alla de här är inte exakt i den här SiO2-tetrakemetrin, alltså här är det här är till exempel en tredjedel, här är det en tredjedel och så vidare. Sen om man börjar kombinera dem med andra så kan man komma tillbaks till den här tetrakemetrin om man nu sätter kiselatomer dit igen. Och här ser man att det är faktiskt många varianter. Det här liknar ju bensenring, det är en sex atomers sex kiselatomers ring där vi har syre däremellan, och det här liknar polymer, och det är då faktiskt de här silikonerna är ett typ av kiseldioxidpolymerer, så det är inte ens lugnt att det är utrytat här. Det här bilden ser man kanske bäst i här, att här verkar det som syre ska vara rakt mellan dem, men så brukar det inte vara, utan det brukar vara så att man har en vinkel här. Varje syreatom har två bindningar och där är vinkel som inte är 180 grader utan lite ungefär som det är ritat här, lite under 180 grader. Ja, om man tar tetraederna och så om alla hörningen där tetraedern delas med en annan tetraedra, så då kommer man till laddningsneutralitet och SiO2. Men man kan, med de här strukturerna så kan man kombinera flera olika strukturer på olika sätt. Det här leder också till att SiO2 kan både vara kristallint och amorft. Och här är nu den här klassiska bilden. Det här är lite missvisande. Det här är den här kalliska läroboken i början av den. För att det är tvådimensioner. Här ser du att kiselatomen har bara 3 grammar här och 3 grammar som är en tvådimensionell förenkling. I verkligheten så borde man då alltid ha en syregramme här ovanför. Dessutom den här strukturen, grundstrukturen i kiseldioxid är inte så här enkel. Det finns nog en kristallstruktur som ser ungefär så här ut i tvådimensionella plan. Men sen kan det bli oordnade strukturer. Och det här är i princip skillnad mellan kristallinmaterial och amorft material. Om den amorft material är grundtillståndet så är den i glans.
nu insåg jag just att faktiskt just nu, så vad heter det, igår och idag så håller jag på att simulera sisseldioxid. Vad heter det, i och att vi har en finlandssvensk studerare, Kristoffer Fridlund, som just börjar på sitt doktorandprojekt. Och vad heter det, du känner sig till Kristoffer? Ja, ja. Ja, så vad heter det, så vi ska bilda, det är ett projekt där grundstrukturen vi jobbar med, lagarna av kiseldioxid och kisel. Och vad heter det, nu tog vi då det som vi gjorde, att vi tog kiseldioxidlager från en gammal, det har vi tidigare tillverkat avfallet, kiseldioxidlager, amorft kiseldioxidlager, och nu håller vi på att kombinera det med kisel, kristallin kisel, för att vad heter det, sen kunna börja göra en produktionssimulering av jordbestrålning av dem. Kiseldioxidstrukturen i kärnan, den är vad jag gjorde utom där min fru som började här när hon började, så hon började jobba med kiseldioxid på 8-9 år sedan. Ah, ja, okej, okay, så jag vet, vi kan lite om kiseldioxid. Okej, så vi återgår till det här programmet. Så kristallin kiseldioxid, så det har tre olika polymorfer vid normaltryck, och dessutom ena polymorfer två varianter. Så man talar om alfakvarts, betakvarts, trigonit och kristomalit. Som man ser, så de har alla ganska olika strukturer och de har stabilitet i olika temperaturer. Här måste man igen varna att olika källor använder olika namngivning på de här kvartsstrukturerna. Alltså rent kvarts används konfunderande. Vissa människor kallar alla kristallina kiseldioxidföreningar kvarts. Jag tycker att man strängt taget borde bara kalla den här vissa, de här två kristallstrukturerna kvarts. Men sen de här två, de här vanligaste formen alfa och beta kvarts, du kallar det emellanåt low quarks and high quarks, som är de vilket min kropp kommer från, alltså från low och high. Ja, kanske det är low pressure och high pressure som man använder då i tiden. Men okej, det här är nog ändå den mest standardiserade nomenklaturen som finns. Sen om man sen börjar titta på höga tryck, eller ojämnligt, så finns det åtminstone fyra mera, eller ännu mer, mycket mer kända kristallina strukturer av kvarts. De här koesit och tishovit kan stabiliseras också vid normala tryck, så de är ganska viktiga. Men här är nu den viktigaste strukturen, alfakvarts. Det här är alltså grundtillstånd där kiseldioxid vid låga temperaturer och normalt. Och den här har nu, vad jag skulle kolla, halvkomplicerad struktur. Att om man ritar från den här riktningen så ser det relativt enkelt ut. Och här, några måttet i tredimensionell bild, så ser den, vad heter det, ganska komplicerad ut. Ja, de här fyra bilderna är alltså exakt samma struktur, bara sett från, exakt samma atomkoordinater, bara sett från olika håll, roterat på olika sätt. Men om man tittar på den här bilden, så till exempel, så inser man att grundstrukturen är nog klar. Så här har varje kiselatom har fyra syregrannar, och varje syreatom har två kiselgrannar. Det är det där grundvillkoret för att få det till stabilt. Och där vinkeln av kisel och syre är mycket nära, det är inte exakt men mycket nära den tetraedriska, det är mellan 108-110 grader. Och sen då vinkeln av bindningarna till syre är nära det ideala, 143,6 grader. Och det här är något som ser vackert ut, att det är också en innersten i sig. Tre kvarts är genomskinligt, men sen finns det en massa edelstenar som vad heter det, har lite orenheter i sig, som säljs. Suratametist var en av dem, vad heter det, smoky quartz, vad heter det, brun kvarts, vad heter det, och sen är det, nu måste jag checka vilka, vad heter det, kvartsedelstenar det finns, men jag vet att många av dem finns, så säljs till helt bra priser. Um,
Och här är nu en annan bild av det här alfa-kvarts, de här bilderna här riktar själv. Alltså det här är igen exakt samma struktur och den här är också sätta roterat. Det här är exakt samma struktur, atomkoordinater och exakt samma riktning från vilka man ser på dem. Så skillnaden i de här fyra bilderna är att man ritar atomerna, bollarna i olika storhet och bindningarna på olika storlek. Och det här gjorde jag här på flit för att illustrera explicit det där att när man tittar på atombilder så man kan få mycket olika bilder av den där strukturen beroende på just det här att hur man ritar den där atomerna och bindningarna mellan atomerna. Att här ser det ut som det ska vara mycket fylla rymden ganska mycket, här ser det ut som det ska vara mycket massa tomrum och här är det någonstans däremellan. Och så vidare. Och man kan inte säga att någon av dem är rätt eller någon är fel. Det beror på sen. Om man tittar på att vad det är. Att det är att alla de här verken, men det som nu är klart ändå att det här är inte en tätpackarstruktur. Att om det skulle vara tätpackarstruktur, typ FCC eller HCP, så skulle alla tolva röra varandra. Att här är faktiskt tomrum. Det leder till det att en del atomer kan diffundera ganska lätt i kvarts. Syre självan måttligen att vi funderar kvarts för höga temperaturer. Veten också är mycket lätt när man heter redan kvarts. Okej, nu tror jag att nu är det logiskt ställe att ta paus och sen fortsätta med det här amorfa kiseldioxiden som är faktiskt ett intressant kapitel.